Klart. Ett. Två. Kör. Och vi har dem i väg. Ett inspiration öppnar bra från innen. Utvändigt ladda sex tassett. Sex tassett till föringen före sju i Nara Oegar. Upp i starten var det före tre Lovely Wine, fyra Happy Selfie. Tre tassett med Inara Oe på utsidan. Luckan ner till ett inspiration, tvåa Good Melody. Tillbaka som femte S3 Lovely Wine. Som sjätte ser vi fem Doreen. Samtidigt som sju Inara Oe har tagit över ledningen för sex tassett som vinner som andra. Lucka till tredje som är ett inspiration. 500 meter passeras på kilometer tiden en 13,6 för sju Inara Oe. Tuff öppning för klassen. 48,87 km i timmen. Första 500-ringen med 1500 meter kvar till mål. Johan Untersteiner leder med i Nara Oe och dämpar tempot nu där framme. Som första häst i andra spåret ser vi tre Lovely Wine. Fjärde invändigt två A Good Melody. Som nu tar positionen som andra häst i andra spår. Fram invändigt nummer fem Doreen som finns som fjärde häst på innerspår för Mikael J. Andersson. Tretton och sex, första fem blir till 17,3 på varvet. Runt 21, andra femringen på det inledande varvet till det tredje loppet. Fältfisk och skaldjur och, skanslopp. Vi har dem nu på slutvarvet. Johan Untersteiner är ledare med sju Inara OE. På utsidan ser vi tre Lovely Wine och Robert Berg. Liten lucka har blivit till hästen i rygg på ledaren som är sex tassett. Andra utvändigt för två, A Good Melody. Ut som tredje häst i andra spår. Nummer ett, Inspiration och Joakim Lövgren. Strax passering 1500 meter men i Nara OE-ledningen. Vi öppnar dessa på 1.16,3. I Nara OE med Lovely Wine på utsidan. I tredje kommer två A Good Melody. Två A Good Melody går hastigt via tredje för Kristoffer Eriksson. Samtidigt försöker sju i Nara OE. Dra undan när tvåa Good Melody tappar travet något i tredje. I rygg på ledaren tassett. Fram invändigt igen. Nummer ett Inspiration och Joakim Lövgren. 300 meter kvar till mål. Det är Inara Oe med tassett där bakom. A Good Melody i två andra eller tredje spår. Letar luckan. Gör ett Inspiration. Inara Oe. Good Melody. Eller tassett. Längst ut ett Inspiration. Många med chans med 50 meter kvar till mål. Inara Oe eller tvåa. A Good Melody. Då har vi resultatet klart i lopp tre. Här segrar nummer två, A Good Melody, Kristoffer Eriksson. Tvåa blev nummer sju, Inara OE, Johan Untersteiner. Och tre blev nummer ett, Inspiration, Joakim Lövgren.
Fällsfisk och skaldjur och skan får dela ut pris till Kristoffer Eriksson som vann med A Good Melody. Bra gjort, jag spelar på dig också. Grattis. Tack så. Hur många ben och vilket trav var du ute i tredje spår runt den sista svängen? Nej, men jag tyckte jag hade dåligt harmoni hela tiden här. Vi provade att köra henne barfota och hon har gått så mycket på knäna. Så att vi ville göra någonting för att undvika det. Men det blev lite för mycket rull om man säger. Och att hon värmde aldrig riktigt ur det heller i provstarten. Hade mest bekymmer hela loppet. Vad gör man som kusk då när hästen inte travar bra? Man får vara försiktig nu. I början så fick jag ju ta 200-300 meter när hon kunde trava in sig i sin takt och inte göra någonting. Det var ju plats på insidan, men det var inte aktuellt att flytta ner henne i det läget när man inte hade riktigt med henne. Sen fick man köra i tid så inte man stressar henne. Och hon vinner ju på ren inställning till slut. Det var inte så mycket man kunde göra. Hur rädd var du att de skulle galoppera under loppet då? Rädd, det var ju inte sådär, men det kändes ju inte så riktigt i harmoni. Men hon gjorde vad hon skulle ändå, så att det var ändå tacksamt nu för VM och finslipa på rätt grejer. Vad är rätt grejer och hur finslipar man? Ja, man måste ha så att hon travar helt enkelt, så att man kan vara körbar hela tiden och att man inte sitter och behöver sitta och vänta på henne att hon ska komma i rätt harmoni. Grattis! Tack! Kristoffer Eriksson vinner fällsfisk och skaldjurslopp med Skan tillsammans med två A Good Melody.